Hej och välkomna till avsnitt 167. Idag ska vi då se vad Polismyndigheten svarar mig. Det är ju så här att Skatteverket har uppgett att det är Rikspolisstyrelsen som har identifierat de omkomna. Hur det nu har gått till. För vad vi förstår så har ju ingen av de omkomna omhändertagits. Men i mitt fall då så har jag fått besked från Skatteverket att det är Rikspolisstyrelsen som identifierade min pappa. Och då har jag begärt att få ta del av de handlingarna. Och då fick jag svar den 15 mars 2024. Hej! Polismyndigheten har tagit emot din begäran om att få ta del av allmänna handlingar. Din begäran har ärende A159-743-2024. Sekretessprövningen kommer hanteras skyndsamt. Det rör sig om cirka 45 sidor. Och så får man då svara hur man vill ta del av handlingarna. Och jag svarar så här. Jag svarar ganska utförligt när jag kom i kontakt med nya människor som arbetar inom statsapparaten. De här så kallade nyttiga idioterna. För jag tycker att det är viktigt att de ska se vilka bedrägeri som utförs i svenska staten. Både vad gäller då Estonia-händelsen liksom svensk statsskick. Jag svarar så här till Jonathan. Hej Jonathan! Jag tvingas tyvärr utreda min pappas död eller försvinnande, liksom hela den 30 år långa mörkläggningen av Estonia-händelsen helt ensam, eftersom ni inom polis- och åklagarmyndighet inte får utreda varken min pappas död eller försvinnande eller själva mörkläggningen av Estonia-händelsen på grund av abolition. Jag anser därmed att jag inte ska tvingas betala för att jag ska tvingas utreda min egen pappas död eller försvinnande helt själv. Hade ni inom polis- och åklagarmyndigheten gjort ett arbete, det vill säga opponerat er mot abolitionen, så skulle ni ju ha utrett detta i domstol redan för 29 år sedan. Då hade inte heller svenska staten tvingats sitta på en konspiration avseende Estonia-händelsen och därefter tvingats mörklägga hela den verkliga sanningen i snart 30 år. Jag har genom mina skattemedel, precis som du, tvingats betala för mörkläggningen av min egen pappas död eller försvinnande under snart 3 decennier. Det vill säga under halva tiden av mitt liv. Jag vill inte betala ett öre till. Vad jag vill är att ni inom rättssystemet utreder den snart 30 år långa mörkläggningen. Och jag vill få begrava min pappa enligt mina kristna värderingar. Det är vad jag vill. Jag vill inte betala för att det svenska rättsväsendet uppsåtligt valt att mörklägga den verkliga sanningen om min egen pappa. Jag väljer därmed alternativ 3. Jag kommer in till polisens lokaler i Kronoberg. Du kan höra av dig när ni är klara med er sekretessprövning. Vänligen Åsa Myrberg. Om ni hör någon som muttrar i bakgrunden så är det vår nya familjemedlem. En liten bårdeterjevalp som ligger här och drömmer i sängen bredvid mig. Idag fick jag det här svaret från Jonathan. Hej, du har valt att läsa handlingarna kostnadsfritt på plats i polisens lokaler i kvarteret Kronoberg i Stockholm. Sekretessprövningen är klar och handlingarna är framtagna. Bifogad är en PDF med allmän information om läsrummet. Jag har inte bokat det än, men enligt uppgift ska det vara ledigt för bokning för det mesta. Så om du kunde återkomma med några förslag på tider som passar dig, det är möjligt att komma vardagar mellan 9 och 16. Med vänlig hälsning, Jonathan Svärd, IT-arkivarie på polisen då här i Stockholm. Så nu ska jag boka en dag när jag kan åka dit och läsa då de här 45 dokumenten då som handlar om identifieringen av de omkomna. Hur visste de vilka som var ombord och hur visste de vilka som dog och vilka som överlevde? Det är frågan. Och så har vi då Bo på Riksarkivet. Det här är Ulf. Förlåt, Bo Berg var den ena och den andra är Ulf Jansson. Hej, jag upprepar mitt förra svar. Om det är på Stockholms stadsarkiv som handlingarna finns så är det dit du ska ställa din fråga.
Jag kan inte ge dem några direktiv att söka efter handlingar. De har sin egen ärendehantering och sina egna chefer. Beställningar görs via beställningsformulären som jag tidigare nämnt. Och som svar på dina tankar kring kostnader. Allmänna handlingar som finns hos Riksarkivet, det vill säga handlingar från myndigheter, är gratis att ta del av på plats i någon av våra läsesalar. Du lär också kunna fotografera av dem utan kostnad om du tar med en kamera. Om du däremot beställer kopior av Riksarkivet Stadsarkivet så måste vi ta betalt enligt bestämmelser av avgiftsförordningen. Det är vad vi har att rätta oss efter. Och nu har han skrivit själv att det här beställningsformuläret lyder under Riksarkivet. Och han är ju då underchef så att säga på Riksarkivet. Men trots det så kan han inte hjälpa till. Och det är här jag tycker är så märkligt med de här nyttiga idioterna. Jag skriver det här brevet. Eller brev. Mail. Jag orkar inte längre skriva brev för det är ingen som svarar på det jag skriver. Så att jag slänger ihop ett mail och så får det vara som det är. Det här är ju till min bok, alltså mina böcker som jag skriver med författarna. För att vi ska kunna se hur det ser ut idag i Sverige år 2024. Och det här skickar jag då till generaldirektören på Riksarkivet, chefen på Riksarkivet, de två andra cheferna på Riksarkivet. Hej på er! Som jag berättat tidigare så skriver jag på en bok som nu visar sig bli flera böcker tillsammans med författare. Från början var min tanke att boken skulle handla om hur svenska staten uppsåtligt behandlat mig som anhörig till en statligt anställd som omkom i samband med Estonia-katastrofen. När jag påbörjade researchen för min bok 28 september 2020 visade det sig att jag skulle få vetskap och kunskap över hur hela det svenska systemet fungerade. Jag fick ta del av inte enbart bedrägeriet gällande Estonia-händelsen utan dessutom hela det över 200 år långa bedrägeriet vad gäller svensk statsskick, styrelseskick. Jag tvingades att förstå hur omfattande korruptionen är inom hela den svenska statsförvaltningen. Ända högst uppifrån, ända högst uppifrån till längst ner. Jag tvingades inse hur svenska statsförvaltningen i samarbete med all svensk media som också är statlig hade byggt upp konspirationen både vad gällande det svenska statsskicket, styrelseskicket liksom konspirationen gällande Estonia-händelsen vilket dessutom innefattade min egen pappa. Jag tvingas ta del av hela den utbredda kontrollerade oppositionen. Jag tvingas förstå vad som menades med underrättelsetjänst och spioner. Allt detta enbart för att jag skulle vilja begrava min pappa enligt mina kristna värderingar. De senaste 4 åren av mitt liv har jag vaknat upp på något av det mest brutala vis. Att inse att jag under 60 år av mitt liv blivit totalt lurad. Jag kan nog kalla det hjärntvättad av mitt eget, vad jag alltid trott älskade Sverige. Det är inget annat än rent fruktansvärt. Jag har, precis på lika vis som i stort sett hela den svenska befolkningen, trott att svenska staten försökt göra allt för sina svenska medborgare. Istället visar det sig att staten uppsåtligt lurat oss under generationer. Jag har landat i allt detta nu eftersom jag idag vid 64 års ålder ser allt helt klart. Jag ser hur det hela svenska systemet är uppbyggt. Jag ser hur regeringen under århundraden byggt upp vårt land på detta fruktansvärda sätt med sina egna påhittade lagar. Vilka ofta inte ens är till för att gynna hela befolkningen utan enbart för att gynna utvalda inom befolkningen. Jag skriver till er för att höra om någon av er är intresserad av att bli intervjuad av mig och mina medförfattare. Detta skriver jag till alla jag kommit i kontakt med som arbetar med, precis som ni, dessa omfattande mörkläggningar inom den svenska statsförvaltningen. Våra böcker handlar om tiden vi lever i nu, år 2020 till år 2024. Hur har dessa mörklingar kunnat pågå under så oerhört lång tid? Styrelseskicket är över 200 år. Estonia är snart 30 år. Hur har detta varit möjligt? Oerhört viktigt för svensk framtida historia att kunna förstå vilka krafter som styrt individer som er.
Hur kommer det sig att ni inom statsapparaten, ni som i dagligt tal kallas för nyttiga idioter, aldrig har opponerat er? Vi förstår ju alla att ni inte är dumma huvudet, men varför håller alla tyst? Varför har ni aldrig gått samman och tillsammans visat att dessa bedrägerier inför inte enbart Sveriges befolkning utan faktiskt hela världens befolkning måste få ett stopp? Under mina senaste fyra år i livet har jag ropat på hjälp inom hela den svenska statsförvaltningen. Från polisaspiranter, rikspolischefer, kammaråklagare, överåklagare, riksåklagare, domare, advokater, jurister, journalister, justitieombudsmän, justitiekanslern, statsministrar, försvarsmakten, överbefälhavaren, generaldirektörer, statsråd, riksarkiv, ja till och med ända upp till talmannen och kungen. Alla dessa individer vet att svensk statsskick, styrelseskick, liksom Estonia-händelsen, är två omfattande mörkläggningar, det vill säga fruktansvärda brott mot mänskligheten. Inte en enda reagerar och opponerar sig. Hur är det alls möjligt? Titta till exempel på de svar jag får från er. Ni orkar inte, vill inte göra något för att få ett slut på dessa omfattande bedrägerier. Ni vill definitivt inte hjälpa till att den verkliga sanningen om svensk statsskick, styrelseskick eller den verkliga sanningen om Estonia-händelsen ska komma fram. Hur kommer det sig? Skyll nu inte på de påhittade lagarna och förordningarna. Det finns något som heter moral, sunt förnuft, medkänsla och civilkurage. Ni hade kunnat gått samman, alla inom den svenska statsförvaltningen, och gjort något tillsammans för att få stopp på dessa bedrägerier. Varför har ingen gjort någonting? 200 år. Skulle bli oerhört tacksam om någon av er ställde upp på en intervju. Då hade ni gjort en fantastisk insats för era barn, barnbarn och barnbarnsbarn. Detta får aldrig någonsin inträffa i Sverige igen. Och det är det här som är så otroligt konstigt. Och jag skulle så gärna vilja prata med de här som vi kallar då för nyttiga ärthjärnor. Varför gör de så här? Varför gör de det här mot hela Sveriges befolkning? De vet ju att det är bedrägerier, mörkläggningar och konspirationer som regeringen och riksdagen hittar på. Och ändå är det ingen som säger något. 200 år, det är ju sanslöst. Hur kan det fortgå? Jag kan inte förstå det. Jag har ju även skickat det här till journalistkåren i Sverige. För det är ju så här, om journalisterna gick samman med de statsanställda. Tänk vad mycket människor som kunde gå ihop och opponera och sagt, nu får det fasen räcka. Alla statsvetare, alla jurister, alla advokater, alla journalister, alla statsanställda, de vet ju att det här med vårt styrelseskick är en lögn. Alla människor kan väl läsa regeringsformen och fatta vad det står där. Och är man jurist, advokat, åklagare, polis, domare, då är man ju juridiskt utbildad. Hur svårt kan det vara? Det är ju skrämmande att inse att folk inte liksom orkar göra någonting. De bara sitter med i skådespelet och säger ingenting. Jag förstår inte den här tystnadskulturen i Sverige. När man till och med håller käften om bedrägeriet med att vi ska vara en demokratisk rättsstat. Det är så ledsamt som man vet inte hur man ska. Ja, det är så sorgligt rent ut sagt. 200 år. Det är helt otroligt. Men nu tittar vi på någonting då som jag tror är positivt. Det som jag tror att det är ett paradigmskifte på gång i svensk rättssystem. Det påstår ju åtminstone Gunnar Strömmer. Och då ska vi se vad som kom ut den 13 mars 2024. Regeringen anser att Sverige bör delta i EPPO för att bidra i kampen mot korruption och bedrägerier med EU-medel. För att uppfylla de krav som ställs för ett svenskt deltagande i EPPO föreslår regeringen ny lag om EPPO och ett antal följdändringar i andra lagar. Och det här är också som man kan tänka så här. Det står så här också. Den nya lagen och övriga lagändringar föreslås träda i kraft den dag som regeringen bestämmer. Och nu tror jag ju inte att vi har någon svensk regering eftersom vi har det här låtsastidepartierna. Alltså vi har någon form av regering och så har vi någon form av Sverigedemokrater.
Det är ju någon form av skådespel. Man ska ju ha en vanlig regering. Men det är ju någon annan som jag tror kontrollerar regeringen. Och det har jag ju talat om tidigare. Och det som är så spännande är ju de här alla nya lagar och förordningar som vi får just nu. Varför har vi inte haft det här tidigare? Varför har vi inte varit med Eppo tidigare? Det skulle ju vi gått med direkt när det startade år 2020, år 2021. Varför gjorde vi inte det? Det är det vi måste ställa oss frågan. Vi ser ju också nu hur mycket narkotika man fångar upp och hur mycket förändringar som sker. Varför har det inte skett för 10 år sedan eller 5 år sedan? Det är ju någonting som händer sedan det här nya Tidöpartierna kom till. Något positivt skulle jag säga. Vi tittar vidare lite på Eppo. Pressmeddelandet då från Justitiedepartementet och Gunnar Strömmer som kom ut då den 13 mars. Regeringen överlämnar en proposition till riksdagen med förslag på nödvändiga lagändringar för att Sverige ska kunna delta i Europeiska åklagarmyndigheten, Eppo. För att trycka tillbaka den organiserade brottsligheten måste vi strypa den kriminella ekonomin. Genom att Sverige ansluter sig till Eppo stärks möjligheterna till en mer effektiv gränsöverskridande brottsbekämpning. Samtidigt som vi ökar möjligheten att återta brottsvinster och värna svenska skattebetalares pengar. Regeringen arbetar nu för att bli medlem så snart som möjligt, säger Gunnar Strömmer. Eppo är en EU-myndighet med uppgift att utreda, lagföra och väcka talan för brott som skadar EUs ekonomiska intressen. Det kan exempelvis handla om bedrägeri, penningtvätt, korruption och mutbrott. Även vissa gränsöverskridande skattebrott avseende mervärdesskatt som innebär en total skada på minst 10 miljoner euro omfattas av Eppos behörighet. För att Sverige ska kunna delta i Eppo behöver svensk lagstiftning som kompletterar Eppo-förordningen införas. Regeringen föreslår därför en ny lag där åklagarnas ställning och befogenheter regleras för att Eppos åklagare ska passa in i det svenska systemet. Regeringen föreslår även att ändringar görs i befintliga lagar, bland annat för att säkerställa att de europeiska åklagarna får tillgång till all relevant information i nationella databaser för brottsutredning och brottsbekämpning på samma villkor som nationella åklagare. Lagändringarna föreslås träda i kraft den dag som regeringen bestämmer, med målsättningen att det ska ske så snart som möjligt under 2024. Regeringsuppdrag till Åklagarmyndigheten och Ekobrottsmyndigheten. För att Sverige så snart som möjligt ska kunna ansluta sig och bli fullt ut operativa i Eppo krävs därutöver vissa praktiska förberedelser såsom nomineringar till de svenska åklagartjänsterna inom Eppo. Regeringen avser därför att inom kort ge ett uppdrag till Åklagarmyndigheten och Ekobrottsmyndigheten att vidta de förberedande åtgärder som krävs för att underlätta den svenska anslutningen till Eppo. Och det är ju märkligt att allt det här händer samtidigt som vi får ett låtsas-Tidöparti och ett låtsas-Sverigedemokratsparti. Så vi kan ju se vad det här egentligen handlar om man bara tänker lite själv, om man tänker lite logiskt. Varför har vi hux flux ett Tidöparti? Och vem är egentligen statsminister i Sverige idag? Och varför skrev Magdalena Andersson under ett NATO-avtal? Ja, vi kan ju tänka lite själva, så kan man också räkna ut svaren, tänker jag. Och här ser vi då Eppo som står för European Public Prosecutor's Office, EU:s oberoende allmänna åklagarmyndighet. Nu får vi hoppas att det är oberoende så att inte även det är beroende. Uppdrag och uppgifter. Europeiska åklagarmyndigheten Eppo är en oberoende offentlig åklagarmyndighet inom Europeiska unionen. Det är ansvarigt för att utreda, åtala och döma brott mot EUs ekonomiska intressen. Dessa inkluderar flera typer av bedrägerier, momsbedrägerier med skadestånd över 10 miljoner euro, penningtvätt, korruption etc. Eppo genomför utredningar, utför åtalshandlingar och utövar åklagarfunktionerna i de behöriga domstolarna i de
deltagande medlemsstaterna tills ärendet har avgjorts. Fram tills Eppo startar sin verksamhet kunde endast nationella myndigheter utreda och åtala dessa brott. Men deras befogenheter stannade vid deras lands gränser. Organisationer som Eurojust, OLAF och Europol har inte de nödvändiga befogenheterna för att genomföra sådana brottsutredningar och åtal. Sedan Eppo startade sin verksamhet den 1 juni 2021 har Eppo registrerat mer än 4000 brottsrapporter från deltagande EU-medlemsstater och privata parter. Över 929 utredningar inleds i juni 2022. Medlemmarna av allmänheten kan anmäla brott till Eppo med hjälp av det särskilda webbformuläret. Mandatet för den europeiska åklagarmyndigheten definieras i rådets förordning EU 2017/1939 som trädde i kraft den 20 november 2017. Och då är ju frågan då, de startade verksamheten den 1 juni 2021 och det är då, jag tror att det är 22 medlemsstater men inte Sverige. Hur kommer det sig? Varför gick inte Sverige med redan den 1 juni 2021 som de andra 22 medlemsstaterna gjorde? Och Estonia-händelsen, kan den ha med EU att göra? Det vet vi ju eftersom det var EU-ministern Jessica Roswall som svarade mig. Det kan ju ha både med EU och NATO att göra, antar jag. Så att det här är ju ändå positivt, så vi måste se och känna att det finns hopp. Några kanske inte är så korrupta och eländiga inom vårt rättssystem eller inom statsförvaltningen. Det finns väl ärliga människor även där som har moral, sunt förnuft, medkänsla och civilkurage. Jag hoppas det. Och jag hoppas att jag hjälper dem och de hjälper mig. Tack för idag. Vi hörs vidare. Hej då! Och här ligger han. Vår nya familjemedlem. Han heter Falmil. Det är mina barnbarn som har döpt honom. Jag delar vårdnad. Jag har Falmil på dagarna och barnbarna har honom efter skolavslutningen på dagarna och på nätterna. Det är perfekt för oss alla. Jag är jätteglad att jag har fått en valp i familjen igen. Underbart.